Visst kan ett ånglok turista. Eller det gör nog många bevarade smalspåriga ånglok i Sverige idag. Då ju många av ångloken inte längre är kvar på sina ursprungliga och sedan länge nedlagda banor, utan idag finns på museijärnvägar. I Skara kan vi idag se detta ånglok som är här på besök. Och visst ångar det på bra här på Skara-Lundsbrunns järnvägar. Lokets hemmabangård är dock inte den i Skara utan den i Vadstena vid Vadstena-Fågelsta järnväg. Detta lok, SJ S2P 3037, är byggt 1919 av Kalmar verkstad. Och det byggdes det faktiskt inte så många ånglok överhuvudtaget. Det var ett bra ångloksår det, 1919. I alla fall för Kalmar verkstad. Och tänk vad trevligt loket är. 1200 millimeter är det 3 drivhjulen i diameter. Och loket har 2 löpaxlar. En framför drivhjulen och en bakom. Det innebär axelföljd 1C1D. Med en löpande, 3 drivande och en löpande. Löpande betecknas ju med siffror och drivande med bokstäver. Och C är ju 3:e bokstaven i alfabetet det. Radialaxlar, det har du. Och den största tillåtna hastighet är 60 km i timmen. Och du går att köra lika fort i bägge körriktningarna du. Förresten är du släkt med Roy 5 vid Anten Grävsnäs järnväg, AGJ. Loken var säkerligen populära bland lokpersonalen. Med sluten hytt som var skönt att ha kalla dagar. Och loken var ju både effektiva och smidiga. KTSJ 15 hette du när du var ny och gick i trafik på Kalmar-Torsås järnväg. På den tiden var luckan på ditt sotskåp spetsig och dina vattentankar kortare och du hade en plog av mer amerikanskt snitt. Sån som man brukar se på ångloken i vilda västernfilmer. Idag är din sotskåpslucka platt, dina vattentankar större och din plog mindre amerikansk och mer svensk till utseendet. När 1940-talet var ungt så förstatligades Kalmar-Torsås järnväg. Som så många andra smalspåriga järnvägar i Sverige. Och nu blev KTSJ 15 SJ S2P 3037. Under 1950-talet fick du en revision på Kalmar verkstad. Men redan några år senare hotades du av att möta liemannen med mörka glasögon och skärbrännare i Vislanda. Loket räddades dock av den andra sidan och blev för en kort tid beredskapslok i Skänninge. Då 1950-talet gick mot sitt slut och en viss berömd match i boxning gick av stapeln, så lades dock järnvägssträckan Bränninge-Skänninge ner och SJ S2P 3037 hamnade i Linköping och fick dra en del tåg på det återstående smalspårsnätet, främst godståg. År 1963 ställdes dock loket av och det var tänkt som museilok i Linköping men hamnade istället som museilok i Kalmar. Tiden i Kalmar blev hård. Det är alltid tufft för ett ånglok att stå ute i en park. Och 1984 kunde loket tas om hand av Vadstena-Fågelsta järnväg och har där fått en rejäl revision för att vid mitten av 1990-talet bli trafiklok på banan. Men så kom urspårningen 1998 som höll på att innebära slutet för Vadstena-Fågelsta järnväg.
och loket hamnade en sväng utställt i Kungsträdgården i Stockholm och senare i perioder i Västervik hos Tjusbygdens järnvägsförening i väntan på att trafiken på hela eller en längre del av Vadstena-Fågelsta järnväg i framtiden skulle komma att bli genomförbar. Och visst gjorde loket en god insats i Västervik. Precis som det gör nu i Skara, då för tillfället inget av museijärnvägen Skara-Lundsbrunns järnvägars egna ånglok för tillfället är i körbart skick. En glänsande luftpump och en generator har du. Du är en gammal dam på över 100 år nu. Nära 10 meter lång och omkring 35 ton tung. Även om man ju inte ska prata om damers ålder och vikt. Denna maskin är nära släkt och mycket lik Roy 5 som finns bevarad vid Anten-Gräfsnäs järnväg. Detta lok är dock inte byggt av Kalmar verkstad utan byggt i Kassel av Henschel & Son år 1920. Roy 5 är dock lite tyngre än SJ S2P 3037. Och loken fick ju också som SJ-lok littera och nummer som låg nära varandra. För Roy 5 hade som SJ-littera SJ S2P 3039. Jag har fått se dig eldas på här under en av rökhuvarna i lokstallet i Skara. Låt oss följa med in i lokstallet och kanske genom bild och ljud kunna föreställa oss alla dofter. Har du varit inne i ett kallt ånglok så är det en upplevelse. Men det är en helt annan upplevelse att få komma in i ett varmt ånglok. Värmeväggen som möter dig i hytten är mäktig. Men låt den inte locka dig allt för nära. Bränd besökare brukar behöva bandage, skulle man kunna säga. Låt oss istället lyssna på alla dessa ångloksljud från detta ett levande väsen som vaknar här framför oss. Slut ögonen och lyssna. Och du känner doften av ånglok, ved, stenkol, smörjolja och kanske lite kreosot. Passa på att ta en tur med ett ångtåg mot Lundsbrunn. Där loket även kommer att fyllas med vatten från vattenhästen. Inte blir det hälsobringande vatten från surbrunnen dock. För sådant gillar inte vattentankar och panna. För detta är rena ohälsovattnet för loket, som ju vill ha ett betydligt högre pH-värde på sitt vatten. Och det gäller ju oavsett om loket är på sin egen museibana eller som detta lok är ett turistande eller kanske gästarbetande på flera andra museibanor i Sverige.